Regjeringa jobbar nu med en ny maritim strategi som ska presenteras till våren. Näringspolitiker Ove Trellevik från Högre menar innehållet i strategien vill sikra goda tillhöver för norska sjöfolk också i framtiden. Trellevik säger både han och partiet är klar över hur viktigt det är att sjöfartsnation Norge framleis har en stark sjömansstand. Ja, jag menar att konsekvensen av både Högers politik och regeringens politik och regeringens mål är nettopp att styrka hela värdekedjan i den maritima sektorn. Och något av gevinsten där är akkurat det att säkra och trygga arbetsplatser på flåten. Och vi är avhängiga av det i både teknologiutveckling och på andra måter, för vi ser att den kunskapen som man ervarvar ombord på fartygen, den har varit gjort nytta av i landorganisationer, både på uppdragssidan men också på leverandörssidan, och är en viktig brick i hela värdekedjan. Så för mig så är den norske sjömannen och den kompetensen och den erfarenheten som de upparbetar sig, då är det viktigt att ta vara på. Kan vi klara oss utan norske sjöfolk i framtiden? Nej, det tror jag inte. Med den erfarenheten som man har med norske sjöfolk sedan morgondagens historia, skulle jag säga, och den första handelsfarten vi började med, och den utvecklingen vi har sett på den fiskeri, sjöfart, oljeindustri, så har vist sig att det vill vara helt avhängig när det gäller innovation och nyskapning med sjöfolk. Så det, vi tror nog inte vi kunde klara oss utan. Han menar stat, fylker och kommuner bör ta ansvar för att ställa strängare krav när de ska köpa tjänster från rejärarna. För fartyg så går på kontrakt för staten på att säga, och fylkeskommunerna innanför transportbefordring, färge och slik här i Norge, så är det norsk flagg och norska betingelser, tänker jag, så är viktig för den maritima näringen och viktig för samhället totalt sett att ha ordna förhåll på dessa tingena här. Ove Trellevik menar Högre sin maritima politik är god nog till att säkra att Norge framleis ska vara världsledande i den maritima utvecklingen. Jag är inte helt säker på att det är kun nettolönsordningar som är viktigt för att man ska ha norska sjöfolk på norska skip. Det är en grådig viktig brick upp i detta, men det är också andra faktorer som påverkar detta. Och om vi ser på skipen så är det en målsättning att få flera skip under norsk flagg. De må rammebetingelserna vara slik att det är attraktivt att vara under norsk flagg. Det handlar om att styrka sjöfartsmyndigheterna, och det handlar om rammebetingelser för redarna. Det handlar om rammebetingelser och internationella krav, både på utdanning, certifikat och en del sådana ting. Och alla dessa flaskehalsarna, får jag håpa, blir gott beskreven i den strategin som regeringen jobbar med, och att det kommer fram där. Och så tycker att det har varit belyst vad som är möjligt att göra något med och vad som inte är möjligt att göra något med. Administrerande direktör i Norsk Sjøoffisersforbund, sjökaptein Hans Sande, säger det är nyttigt med avklaring från regeringspartiet. Men det viktiga är vad den maritima strategin vill innehålla till slut. Det är skillnad på gott sagt och gott gjort, säger han. Nej, det jag sätter mest pris på det är att det är den politiska anerkännelsen av viktigheten av den erfaringsbaserade kompetensen som sjöfolka besitter, och viktigheten av den i den maritima klyngen. Det att de ser den linken är viktig för vårt framtida påverkningsarbete. För hade de inte sett den linken så blir bara sjöfolka en isolerad del av maritim näring. Nu ser de denna här in i helheten, och det är viktigt för förståelsen av betydningen av norska sjöfolk. Men är du betryggad när du får slike signal ifrån regeringspartiet Högre? Nej, alltså betryggad är vi ju inte, för att alltså, ser man nå de sista 8 år så har vi haft en regering också som har uttryckt en väldigt stor förståelse för värdena av maritim näringen, men igen så vet vi att det är några succékriterier som är på plats, och där är refusionsordningen eller nettolönsordningen en viktig succéfaktor för att vi ska kunna greja upprätthålla vår konkurrenskraft både i Nordsjön globalt och längs kysten. Så med mindre man tar in över sig vilka virkemidler man må ha på plats för att få det att fungera, så hjälper det inte något särskilt med gott snack. Gott gjort och gott sagt, det är två vitt forskjellige ting.